Hei, hei tid, så det atter her ved en nødgjent parste av Gjerstamal. Og vi det Anja Hansen, som teker opp og redigerer, og så det Ronny Petersson, som teker seg av Ljøvenon, og så det Paul Fere, og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Og dette jo sendt ikke Gjerstamal, så en affær for jeg spør Paul, hva ligger hånden av Gjersta? Ja, det alltså nøyegaven har alltid vært hovedtakende til og med at også om han. Og han sier det til i 4 Korinthbrev 12, her er det nøyegaven har omtalet her. Jeg tror jeg etter noen største nøyegav. Så skal jeg vise tikkum en menkan bedre ved. Og så fer han inn i den 13. kapitlen som jeg føler eller kjenner taler om at han menkan bedre veien og en underfotland hatt, men hvis først ikke vær, så det vært nok så abstrakt, altså, lett etter, ja. Det her blir det nok så personligt gjørst atter, ja. Ja. Og her sier han med annet til, og i 13, at ta i var baden, tala i som baden, hoksa i som baden, dømte som bad, men ta i var med vår leie av et banslige. Så han ser noen ting sammen som man kjenner vel. Ta i var badna, og så hokser jeg om ta i var baden, hvordan jeg var ta i var baden. Men ta han så kommer ut i fyrstan, så sier han, og i vers 8, stevne etter kærløykan. Trai etter noen antallige gav, helst etter å profetera. Tog han som talar i tungen, talar ikke for mennesken, men for gode. Ongen skiler han. Jo, han talar i andan og løntarmål, men han profeterar, talar mennesken til oppbygging, avmenning og trost. Han som talar i tungen oppbygger seg sjølvan, men han som profeterar oppbygger samkomna. Og så løser han etter her til personlig ugjesen her, nøygavene så imskar til vidt, men anten den samme, da sier han ikke her, men og kraftargjeringen imskar, men god den samme, ja. Og så 8-3, ja, anten den samme, jeg minns akkurat hva stender her. Det 12 mann av det. Ja, ja. Ja, han sier her, nøygavnar imskar, men anten en samme, tjenastnar imskar, men herren en samme, og kraftargjernar imskar, men god en samme. Ja, til nøygavnar imskar, men anten, anten og nøygavnar, ja. Til han jo formidlaren til nøygavnar som, han jo han som teker av Kristus og kunner okkom, så han formidlar det, og jeg gjør okkom til andre, Det her hever vært framfyr med, og særlig at jeg leser her at helst etter å profetera, altså det var en, vi ser jo, i mestingene, at hele mennesken til amen oppbygging og trost, så han sier det, ja. Og i månen tilvær og sammen vi har noen hevet til alt er liv fremst og i månen hova og hjärsta. Jeg kunne profetere at han holdt at disse menneskene til være oppbygd, være anvendt og trøsta i. Ja. Ja, det ja. Jeg var Jeg minnes ikke en gang nå hva det var vi 4 Korinthbrev 13 som fortalte til meg i morgen, men det var et eller annet her som opptak med ordentlig. Ja. Men så vi inne når man kan si av samme spår, ja. Ja. Og det som man kan si om nøygavner, ut fra Heson, 12, 13 og 14, ja. Det at det ser ut som at det blir til at løse nøygavner fra kærleganen, men det ikke det som man ønsker. Nei. Og det kan skiljes på den måten
at nøye gave noe særligt. Det ikke bare en naturlig gave, altså det man født ved, ja. Ofte det koblet sammen, men ta nøye som vi given vi hele andan noe helt særstakt. Og det det näka stil vi det som vi huxar om det ta och lärarsvänner kom i att när Jesus sent här 70 ut och ta var så öjla glädjer och så att ända in ett andra var det och lutner och ta sig att här gläddes oj toj att det hände som det här skedde, ja. Men Jesus visste då att det inte bara tärsligt glädjas iver kvui att det hände. Ja. Og det tror jeg nøvntikkere skriver opp i himmelen, ja. Og som jeg har også nevnt før, at her vi eisne myndelagen, autoriteten given, vi nøvnene skriver opp i himmelen, ja. Så tar jeg sier etter her, at det ser ut som om at nøyegaven, eller nøyegaven kunne være skilter fra kærleggene, så var det nok kanskje det som hendte til lærersvennen. Ta det kom i atter, at det så faktisk bare seg sjølver og en fantastisk rolle, ja. Og det ber jeg til. Det pjøst ikke for langere til meg sjølver, at jeg først legger mest til at det var signelse som det var at kjenne at det var hele andre som man var koblet på, og ikke bare ens egna forstand, da. At det gav en sånn glede og sånn sikning, at man nesten sagt det til opplevelsene skilt, da. Men han sier her i fyrstan, han sier, let det være samkomne til oppbygging av tid så rykelig troa etter nøygavnen. Og til her og til ligger, til å si at vi må komme ut om oss selv. Ja. Og tog teker han det her kærlekskapitlen, midt i midtelen alt det her, endamålet kærleken. Altså, det det som alt snur seg om. Bæge først, og man kan si faktisk først og fremst til oss selv, at har vi ikke finnet kærleken, så kunne vi heller ikke være formidlere av kærleken. Men nøye gavner det givner fire at Guds kærleke, og i hjørsten tjåken, kan komme videre til andre mennesker. Ja, at det ser da, hva verst, og at det antallet, altså. Det vi praktiserer. Ja. Så det som skriver stenter han, men nu har vi et bibeltøyma torskvalt, og det nok så fast, om det 20 menn som kommer på bibeltøyma. Og så kjente jeg av meg at Herren taler til meg og sier til at du skal doa 10 av bibeltøyma. Og det kan skontrast mennene iver, men hvis bare øyn taler alle tøyene, så vet jeg bare øynene. Og så kan skonker andre møte på alle som har brøtt av og få nekka fram som godt å treata. Men hvis du dårer 10, selv om du kunne ha haft hova sagt nekka, så først du av øtlen her som annen, etla øyn, etla 2, som ikke annars hadde sagt nekka. Att säga något. Och det så löjer vi sån här mannen som 10 att det säga något. Så det så metalliga särmest. Då det är alltid samband, bara samband vid det som man bara fram. Det kan vara att säga att det skiljer sig och så vet jag förklara. Och det är nog spännande att det är. Ja, nu blir det ikke en personer som underviser bare. Og så det livet, og så det enda. Og da kan du si at vi har en rikva spørningen, så da en slett finner svære på. Men det løser opp, og det får helt inn i hjertet. Det bare måten å se det på så utrolig hovedtakende. Det det menn som ikke før har vært vidt til sovet. Som kommet til sikva i Jesus, og som livet løyve, sammen vi honom, og
Jag råkar mig till skilja vad det var. Jo. Jag skiljer akkurat vad du mener. Det er så sitter jeg også om. Ja. Sier du da vittar i Jørskvalde at herren har sagt at du skulle til 10, eller lad deg bare, taktet du bare? Nej. Jag har just det fyra allt. Ja, fyra allt. Ikke bare tar som er velfor for jeg har bort om at største. Øysene hinner, altså atler. Derfor rundt et eller hva man skal si. Hva er det sagt? Altså akkurat som det stemter. Jeg tar ikke kommer sammen. Ta hever hver så ut. Ta hever hver så ut, da. Tog sannheten er han at ta hever en flokk av månen, altså, som sitter sammen. Og hvor kommer det så trofast, ja? Og hvor gjør det så glæger til det livet, og ikke glæger til det latt jeg nå har hatt av livet, det var en plava, men så nu får jag veta sitta och kunna prata, men nu är långt och täcka och barrött och något arren tog först han gjorde det som du kan skatta tvange till lika med det alltså att tasta eller vad det nu är alltså. Ja, akkurat. I huxar jag faktiskt generellt då. Så är akkurat det här schema som kan göra sig galtande till möter här som det är frukt. Ja, nej. Till det som vidare uppvuxna vi, ja. Att det är skäft att säga personer är glädje för att höra sig själva. Det är inte det som menar vi egentligen. Men det kunde vara personer som är så glädje för att ta signingarna. Ja. Av att bära några fram. Att det blev ganska synd egoistiskt. Eller vitt rättare sagt. Det är inte att säga tajra. Ja. Men nu är jag själv kommen bort ur att där för kunde bestämma själv om det talar eller inte talar. Det är inte långt, det kan inte långt. Nej. Men och tror jag det är viktigt akkurat det här som du nämner här. Att vi ger kvar en rum. Ja. Tror ju nej galnar är till att tala mest till ösne att mer rum lära av människor. Ja. Och det känns alltså inte löj att det blir en tag i mitten. Och så kommer kanske ankor så det slett inte räknar vi. Akkurat. Ja. Ta vid nu sitter så läs med här och då tog in och att här så kom jag i tankar om hur jag själv blev ledd in i hända plattformen. Ja. Och vi skulle för åter till första forsen och det var ta i ta gamla evangelius blev rivet ner och ta mycket var det tog en 2 år. Och vi hade så möter i en skola här i Österboen här som nu är musikskola i allt år. Och det här var det. Och men så var det det var Sam, en god vinner Sam, som fann på att vi skulle komma samman först, jag hade först mikvall vi möttes, och var näkser. Och vi var 4 som var nog så faster. Och här var Sam, och här var Eli Andresen, och här var Jens Meitelberg, och Dia plattade vi Esne, Onkdøy, og Thomas Jakobsen plattade Esne vi Onkdøy, og så själva Esne, ja. Og vi hadde ikke gjort det på den måten at nækker jeg finner avbyrtene for at sier nækker börjar vi, ja. Så det ble bare til at anker begynte ut fra tog som la av hjertene. Og det utviklet seg, nå var det ganske øyla lyd selskap, vi var ganske mellom 4 og 6 mansa. Og det utviklet seg til prat, antallet prat. Og Arme visste jeg, og så satt vi alle her og tog seg sammen. Ikke tog seg i hålet hver nøren, men jeg ganske har først, ja. men og vi får så medelig oppbygd til sted til hver fjerde. Og da var det at jeg fikk smaken av hesten her av samtale. Ikke bare samtale. Talen hever sannelig en som utblåser, men samtalen til at man kan samtale. Og det veldig ofte det her tar vi møtes ut av vennen, eller stovene til onkron. Og så har onker hoa spyrja Paul kanskje, jeg har hukst om dette, hva det heldet du, og man vet av, så pratet og samtalen i gang. Og man hukser ikke akkurat i møteform. Nei. Vi har ødele akkurat av oss fætene av
hvordan møter er ikke om det imest fra en samkomst til en ære, men her som videre knytt til, så er det fætende av, så er det møte. Men tar vi kommer i prat, tar formene vekk, og tar flyter ofte bedre da. Ja. Og så det har vi lagt mest til, börjar vi lintene og tæra. Det at kunna samtala, Ja. og vänjas till att samtala. Och hur snäckta djäver ta i en svärar, och till först snäcka attor att djäva, till möte i attor, sant? Akkurat. Och det stämmer med Malakias, att ta tala till samman till som åtta starrarna. För jag är sån ansvar att skriva minnesböck om dig som också om navnansare, tala om navnansare, sant? Och till ena äckliga dörra barst, så har vi lagt mest till ett annat som jag kan alltid avrätta för till bojptøy med ett möte. Om vi följer med ettla. Tøy att det löjer mig alltid in i samfälla vi har. Och vi tar som är då. Men till något speciellt det är en hopra av mannorna som ger som samman. Ja. Tøy att män är män. Och det har alltid talat störst till mig till att du kan svära samman med mannen som talar samman om Herren. Så inte näka ut en lika med just. Det avviskar tillstånden lika med. Du kan komma in och du kan inte säga ärende först. Nej, ju kvällt årstisk. Det är helt vanligast. Det är en ekvar fyra. Men så glömmer du helt detta att du sitter samman och talar om Herren och tar så sannolikt kan det komma. Som det ständer att Paulus ber om och i Filipperbrevet 8 eller Efesierbrevet att ge vaken andra vursdom och uppenbarelser kunskap om sig till att skilja vänner som vi kallar vi. Och så kvart det jo hur ryker ut ordet arver hans är med dig höjlo. Och hur jag mäter så kraften så som viskar och jag som har vust i Kristus det är rösten uppfrån med dig. Att det sätter han allt samband vi och är lika. Som han själv bor i, ja. Och nu vet du lätter in och i löjve. Det kan kött en tala kan kött blöja. Bara en tala och inte mer. Och en löjvlös tala som du snackar om vanten vi tog i alla stan. Ja. Och tog smärstand inte vi att greja från böjna vägen att ja så om så talar vi enkla tonk och inte kärleka så är det ju inte. Det är akkurat det. Så dömer det inne i en sån här kapitel som vi tar nämnt. Det är akkurat det här alltid som visar och att det ber till att man kan nästan säga att du eller man säger att du värre det ber till att lösa sig till sunter att man talar ut från faktiskt från en nöjgave men hjärta är inte vi kärleken är inte vi ja. Nej. Och det ständer ju att nöjgave och kallas ut enklar här inte ja. Men Lukas säger ju Jan att det här så snackar om att det ska gott på lika med att Löv Konamon hon har alltid sagt att det att man blir friskare av för att möta. Det passar. Alltid sagt det. Det han sandrön som är nu möjligen för röjn en gamla likam. Att likam kan vara rättligt la fyra. Men det ständer inte så att det kommer och inte samfälla som har vi herrarna gör att ha låter att samband. Ja, så hävdar du det ordentligt gott. Och då glömmer det att här var något galt. Det kommer chatter. Akkurat. Ja. Så as vi huxar om eisen i samband med det här, vi möter ja. Vi har snackat om prat, men eisen vi möter. Ja, möter ju eisen i imisk. Ja. Och jag har inte också snackat om det nu de sista tøyna, men förr så kunde jag ofta färra av möte och hjärsta var inte vi, eller andre var inte vi, eller jag var inte vi själver ute. Och ta så fänga mig ute.
så säger vi herre, at nu tar jeg vel at jeg i hese møtene, i samband med dette møte, gjør vi meg iver til tøyen sjølvan, og til de som i møtene. Og så var slappe faktisk jeg mer. Det var liksom en aktiv handling fra min side. Og til vi kom møte, og vi kunne heve akkurat kjeilet vi okken. Så akkurat som oppteker okken og forstyrrer okken. Etla, vi kunne eisne bliva, selv om vi ikke eier det, så kunne vi bliva forstyrret av akkurat som vi møter av møtene, etla som vi høyre av møtene, etla, det skal lytte til, en sanger som kanskje er sunnsyn for Kjersten Dors. Også jeg vet ikke, det bare nevner akkurat dømer som bare kommer til meg. Jo. Men det er det veldig viktig at jeg, og for enkelte, og i søgn og leie, kommer på meg til her, for boja til her, og vi har djeva seg sjåvan iver til herren først og fremst, men eisen til teis man er sammen vi, til det samme herre som bor i Aknøtlånda. Ja. At det er så underfullt at det hever i grunden, det ræver iver hver utstraling du hever. Det stender jo i 17 Korinthbrev 2 og vers 14. Alt vet som vi nøye, det stender her at vi er ikke gav i enge kristar for god. Er det sant? Ja. Og hvor vi gav i enge kristar for god? Altså, er det nok automatisk bare som det er? Det er det ikke. Faktisk ikke, nei. Det er ikke automatisk, ja. Og da han kommer ut i 3 kapittel i 17 Korinthbrev, og jeg har til enden av øren kapitlet, så tar seg han om at god er anden. Og at vi som vi anker for i anlitt noen, jeg spekler dårgods. Vi tar ombrøtt til sammen min, fra dår til dår som fra herren i anden. At vi som vi anker for i anlitt noen, jeg spekler dårgods. Vi er ombrøtt til sammen min. Ja, hvor er han da mynden til Kristus, ikke sant? Fra dår til dår, som fra herren i anden. Og det sier seg selv at en tilværer fra dår til dår, og en tilværer fra stauran til stauran, det er en øyla motsigende avvarskan. Helt visst. Og det kan komme fra samme person. Ja, just. Og man sitter inne i en møte, eller man sitter og en bøyptøy med arbeid til, at det er en opptidsen vi at disse mennene skulle være vi, og skulle være tentreiere, til det som vi er sammen om, og til Kristus, ja. Og ta til. Ja. Og til, jeg skal ikke si at være praktisk er alltid antallet, altså. Men du antallet, så du praktisk. Så henter nækka vi tar, og så henter nækka vi tar, så henter nækka vi tar som sammen vidt der, altså. Tøy til fra hånden, og til løgna vi, altså, som jeg også har knyttet på i etter her, det som vi leser i 4. kapitlet og i 17. Korinthbrev, ja, og det første verset. Da han så har vi sagt det til her, at alt vi som vi ankom for andligt noen avspeklet dårlig gods vil ombrøtt som min fra dårlig til dårlig som fra herren i anden, så sier han at ta i vet av hessa tjenest då, sier han. Så missar vi det ikke med alt. Og så sier han noen ting som atter minner at det som tog kom vi på en av veien og Johanne. Nei, vi har sagt at hun leiser fra en skammelig løgnegøtt. Og vi handfærer ikke årgods av ærlige. Nei, vi har lett sannløkene åpne fram, taler vi for årsjøn gods. Vi har lett sannløkene åpne fram, taler vi til samvisko mennesker, for årsjøn gods, og be det takke med til oss. Og så sier han opp at han må at det en evangelium okkara fjalt, så det fjalt for det tar man som får tapas. Her som godtrinn ikke her som heimiver blinda hoksaner av antrekvandes. Så det ikke sånn at ljøs for evangelium. Ja? Men ikke åkken sjølvar pratika vid. Men Kristus som herra, åkken sjølvar som tjenere for tikkara skuld. Altså, allt det här har nämnt flera för i okkara samtal om och farna tog i linten och nu här.
Ja, jag hade det korsan i Åsnäsen. Ja, vi tar korsan vid at i Øysten, men heter alt nekka som han går skjerman vid nøyegavene. Hon ikke til, som du nevnte, den naturliga människan. Nej. Hon den andaliga människan, som det verska oj okkara likame, som neutralt, alltså. Det kan inte brukas att synda vi, men det kan sannligen också brukas till. Jag tror det är herran med, ja. Så att det nästa sort ting kan ha vakt mig upp. Och just det att nu kan man sitta samman vid flera mann och man upplever det att tog vi av vera att han har som gott vill ha att jag vera. Ikke tale sjoker, altså, som det sier. Men at to være lagt under. Jeg lagt under tan hatt og god vil hava til jeg være på hesa løtene. Ja. Og så henter det, som Sankre sier, at det himmel langt her, sinte fyrtjiven her, til landskjøs, hva gjør det, hver, her Jesus er, det himmel her, altså. Och i praxis alltså. Ja, det är akkurat det. Vi var vant och till bestämda stilar och former, ja. Och det är inte helt problemfritt. Vi har gjort det, ja. Förr. Ja. Ta hej då eller ofta alltså här mötande kvar och i folk i hoppat all vittna, ja. Ja. Och det har så jag mycket lagt mest till. Att det är en sån andans uppvaktning. Ja. Att det är helt flyt och lätt då. Ja. Det är knappt för folk som slett inte har haft det vill läggas med knappt för att det vill till att resa sig upp allmänt och se några ting. Ja. Och du känner bara hur signingen växer och ökas då. Och det må vi på en eller annan måte eisne gjeva rum för. Jag säger inte att det ska vara att några allmänna mötena. Det blir inte till att läsa värre än så. Men ett som så ger en egen samkom till att ha husbalkar. Ja. Koppla samman vid samkom, ja. Och här i Tjockon och City Church har vi så just här nu. Jag inte själv pastor av det än. Att vi tar husbalkar, men det blir inte sånt där. Det är kvinnor för sig och män för sig. Och det har visat sig att vara en succé. Att man gör det på tammatan. Ja. Vi blir liksom friar i för kvar en öron. Ta män samman och kvinnor tar samman. Och möten här är vi så allt samman. Och tjocken är det här så läsande att det som kanske ta fällskap som inte kanske är beinlös av möten. Och här är ju andans fällskap vi låsinja och synja och lustet som talna. Men det är ofta att han möte. Ja. Kvar och fast kan vara alltså har ofta ringt vi affärligt hus. Och kunna vara inne ta det gott känna samkom ha en stora gång då. Ettla folk efter salen alltså och prata samman. Ja. Och här är ofta tandfällskapen som kommer fram. Jo. Det är något som är livant alltså. Det är inte något det så och det och det ger sig ett vers. Men som baden och toftorna här var allt samman. Och så särskilt där äldre kvinnorna där visste akkurat hur allt skulle vara. Och så ordnade jag och kom badna för att sitta här framme till att de som spelade i orgel var inte så vanvittiga och så skulle vi synja väl vid så att allt gick lätt och jag minns det att vad siktning det var jag var lojen alltså. Bara det att man tog detta som en uppgave som halt löjde badna släppa vara via synja och lära synja just nu. Det gjorde vi då just nu Tjöknansjak pojkar. Vi lärde att synja i skolan. Och så blev det lika som en antallig skola. Här vi så flottet av öjar, ja. Och han den här siktningen, hon är så stor att ta ju av baden läser jag börjar vi, ja. Ja, så som det ställer skriva, alltså så också jag som är baden, ja. Och ja, det bara inte
vers 1, ta var bad, tala som bad, og hoksa som bad, og dømte som bad. Altså, nu er bad. Ja. Men så sier han at ta var med over deg av et banslige. Det vil si at hvis du som er bad, og i antallen høpe, fær alt her fram som god til dårligt, og du merker og i hæsson at det ikke bare menneskelig, det godamlig, så først du fra tog tilstanden som bad, inn i en mannstilstand, men på en måte legger du av det vanskelige, men hitt hanger etter. Det antallige hanger etter. Det er livet og livet. Og så sier han dette verset, nå sørger vi jo spekler avklart, men ta skulle vi sørge annet til landet. Nå kjenner jeg brått, men ta skal det kjenne til fullnær, og han sier selv til fullnær kjenter. Og jeg har alltid tidskjett av således at han snakker om at nå er det lagt av det vanskelige, og han tar det var bad, så hokser jeg om det dømte som bad, og det var alt ut han rette andan, altså, og i Guds anda. Det er det så fortsett og i samme hatt som en vakse medvår, eller som en ungdommer som var kommet til mansa, så måste du känna till att allt är ju spektligt, alltså du vet är spekla dåligt gott så och kan vara att det till avklart, men så tar sig han om näka här att söka andligt och känna i brott, men ta ska känna till fullnar och självor är till fullnar käntor, och så säger han så vara tajt av verande trygg vän kärlöje, hisse tror men största kärlöje. Så jag följer detta som jag nämnde ett år abstrakt och bara över kapitel 13. Så särskilt var ju här sån att det är en utveckling av de antaliga löven och utöjn och löve. Bäg med det var bad och ånglinje och med vår och det blir vi att vara. Det är inte något som är avtäckande, men bara motsatt. Det är tilltäckande. Ja. Och i löven. Ja. Och tajt och så blev gammal. Och så vill man sagt det att är så strött av ett länsn här. Nej, till anka så spännande som nu. Så nu är det för halt era mynd ända var ta. Så nu är det näka tryckt och näka fast och halpart alltså. Ja. Så här. Ja, det är han säger att vi känner brotten och vi profiterar och i brotten. Ja. Och så säger man ta i folk kan kämpa, men mittlen här. Ja. Så kan det ju huxas till att alla lägga slide brott till dess och klara myndna så hon blir klarare om inte fullkomna. Ja, det gör hon. Ja. Det gör hon alltså. Och ösne tajt och så kommer ut i fyrstan och säger att stävnet kärlekan try efter en antal gaven. Helst efter att profitera. Så han och talar i tung och talar inte för människan men för gode. Anke skiljer han. Jo, han talar i antal lantarmal. Men han och profiterar talar människan till uppbygging av en kulturstrås. Alltså, jag må bara säga till att han har tillgång till. Det här ständer han inte nämnt om himmelen. Detta är helt fullkomligt i himlen. Det vet. Men vi vet att slett skulle det vara i himlen. Alltså, vi vet inte komma här. Vi är en som Satan Korintbrev säger i 15 kapitel, så långt som vi inte lika med vi bortfrara. Men vi skulle färre olika om vi hör människa herran. Det är också nog så praktiskt åra det här. Ja, outjust. Och det mesta vi att vi är inte kommer hem än. Men vi har ju ett hem som vi kunde fröas och i samman vi åkara konden eller tjodafällavon och här har det gått samman. No? Ja. Nu säger han här att han som talar tungt talar inte för människor men för god. Ange Kilan Johan talar antal länder men han profeterar talar människor till uppbygging, användning och tröst. Han som talar tungt uppbygger sig själva. Och jag har vi kvart lagt mest till
Man har lyckats lintla se att det finns upp mot kvar norron. Nej, det är det inte. Nej, ta mamman inte, det kan man här faktiskt så helt inte. Så det är medela viktigt att vi uppbygger oss själva. Ja. Tog kvärt tar vi det avskåren kanske från möten och fällskapet. Ja, men ska det så bara gänga en öjemörsk? Nej, jag kan uppbygga mig själv samma vi herran. Jag kan tala för herran. Det är och det är medela viktigt. Ett annat uttryck som kom till min här nu med vi sitter och tossa. Det är här från 4 Timoteus brev 4 och vers 6. Han säger, jag kan tacka vers 6, att ta i to lärer bröderna hetta, du går tjänare Krist, Jesu, som vi fostrar upp vid åren troarennar och hinnar gå och läre och to fyllt. Och så säger han, men hinnon vann heilöv kjettlinge äventyren. Det är hardt sagt. Ja. Men hinnon vann heilöv kjettlinge äventyren skal du sies undan. Og så kommer jeg nedsetningen. Vän til helter til Guds øtta. Det vil si at han uppmuntrar oss til at vennja oss. At vennja oss til Guds øtta. Og altså, jeg kan ikke be om noen annen gjøre det. Nei, det kan jeg. Jeg kan bare ta en avgjør om for meg selv at jeg vil vennja meg til Guds øtta. Og det innebærer. Men jeg minnes tvær trobbar som var trobbar i Estanfiri, altså, her og i den. Det var hjertkjalt og alt det her. Det var fargen minst akkurat. Det var det var så lykker, det var lykkes avlykker. Så sunket der av møte. Det var nedsett at det var toften, det minnes ikke. At Tjamar gonker han, vi med taler han, og her Vinsund kaller han med. Og ta kvult og ta for etter hjertet, tja honom bærs finne. Og så sier han i en vers at vi honom her dvalje vil, om så natten av meg skal fattla. Men han ber med, for å fyre seg, de vil stå hjemme kattla. Og så attor, Tjamar gonker han, vi med taler han, og her Vinsund kaller han med. Altså, det er en av sterskast opplevelser jeg har haft nettopp avhæsen her. Han er. Så jeg er. Ja. Du kan anka til skilja til fra noen. Nei, det er visst. Så annars sier jeg, nei, kan han ikke virka. Nei, hvor lenge sånn er det her, så har vi her helt du? Ja, det hadde så døylig navn, altså, som jeg har minst, det var ikke akkurat det er i Junker i havnen, ja. Vi har trusje noen. Kartin er vær, og han kommer fra Skottland til alltid, og en onker og drankvar som han vin, og fornyer vi pappa i det minst det. Og han var også en sånn lydgjevende person, og han var ved en tropar øynefor, som minst det at en kona helt Kartner være tropar, men Kartner være en vindløsmauer, ja. Og hon kommer så, vi har en sel, og vi legger hva noen touchkan sel, hva det er. Og helt til Kartner hun skal gjøre det her, hins her så er ikke så stor. Missionærsliv ut. Og ta en oi henne, og sier, nei, halt er han som du skal gjøre det til, sier hva er det? Kartner sier, nei, hon har givet mer han, og dette for ånka at jeg gløymer atter. Dette først for jeg har finnet næka, som en tjener i herrens. Og det er jo så, aldri gå, sier han. Ja. Så har jeg tenkt minnes det, bare av tog at det hendte ta, og så framvis. Og at jeg hadde holdt en standpunkt. Ja. Altså, det som hjertet vil drive til å gjøre, kommer vi en sel av penker, Ja. og gjeva det til en mann, og Som ikke mangler. Som ikke mangler, og han ble så glad over at han, nei, sier han, at jeg kan gjeva honom videre, som mengan større enn hetta, men for meg hetta, den største videre i nærkant jeg har opplevd. Ja, så faktisk en av som mangler, det var få hattar. Det var i grunden få hetta. Viderekjenning av en gamla kone. Ja. Det Arin han givet av henne. Og han var en utrolig vinnande med over.
Korner alltså. Han var nog så ofta förr. Ja. Och det är så minnen är så kär. Ja. Men hese bara var helt lutler av växtre och hade var tropar i Östeuropa. Ja, jag vet inte, öle herrar tog i. Ja, en öle här tog antalet alltså. Ja. Men glädje, så otroliga glädje alltså. Ja. Ja. Så att det här utsikt någon här som då har lys kanske inte ver så nek en att det här akkurat i 4:12 som han inte tar alla tog här men anten är sin samma. Men anten är sin samma. Ja. Och det är ju faktiskt det som är ta valsikna i utto ja. Att vi som är så imisk människor och vi har säkert nek eller att det har vi ta var också onta som viskar irriterande på andra och akkurat att jag hinner viskar irriterande på okkon. Och så har vi linte till att lukka som att döma personerna ut fra tog och så lukkar vi av fyra en skickning fra Herren. Som vi kunde komma vi visste inte att lära oss hjärta atter. Ja. Och tog det om det är viktigt att vi söker att det att men anten är sin samma. Allt ja. Ja, och vi har eisnet här att vi bor dock upp och ta vidare vi ju alltså kyrkjefolk och brödrafolk och pinsafolk och intermissioner och adventister och vad det ska vara. Och så har man förväntningar innanför det här avmarschningarna som är till för av när balken här. Ja. Och det är faktiskt störst bättre. Ja, och så du ser Guds folk alltså. Så särst det vi egen av Kristus. Och att det lycka kär hon. Det är klart. Alltså. Ja. Och så säger han här i Svarta Gretbrev, det jag vet inte om det var nu vid Vavro i Varsor i enda turen sista vik. Men detta kom så otroligt väl fram att vi Svarta Gretbrev i 8 och vers, det ser första versen är från vers 3, ja. Lova vare god och fäir Herre och Jesus Krist. Fäir miskunnar og god allra tröstar. Han som tröstar okkon og i allare trångt okkara. Fyrir vi skulle kunna trösta deg, som i ansens trångt, vi trösten som vi själva vill trösta deg, vi god. Og så, det är bara att du huxar om det här. Var det bibeln man har hatt Jörskvaldet? Det är nog allt korsen vi har hatt det, men det är så nek som man huxar om jag där i nøysten samtalar om att det ska kunna bära till att vi har en god och en färger Herre och Jesus Krist som heter färger miskunnar god allra tröstar, han som tröstar okkon och i allra trångt och för vi skulle kunna trösta dig som i assens trångt i trösten som vi själva tröstar av god. Och också där nöje gavan in i detta här. Kan nöje gav att att få tröst till att bära öron som sitter i trångt. Det är akkurat det. Alltså att det är så störst. Ta ett till så färst och bär dem där. Jag minns en annan som jag kom till och da jeg kom inn, sier hun, det var den første som vi kom med. Og det var at han slik var vannlagt nå i Alfjersa. Det er Brynleif Fjord og det er Fjord som dag er her. Var det ikke i Alfjers? Jo, i september, 26. september i Alfjers. Ja. Og det var nettopp at det er vannlagtene, og jeg tenkte slett ikke på at hun var glemt, ikke sant? Men så nej har en mera hjärta för att vi kan och i förra. Och det som man säger vem. Det var den första 8 för mojne som kommer in att trösta med säger hon. Det var så störst värda tog att hon trångte sig tillta. Men det var Herren som sörjde för att hon fick ta tröstan som hon fick. Och inte. Ja, akkurat. Det är han som virkar i möjlighet till. För jag får med affärer till han.
Alltså det var adresserat åren alltså. Så som det ständer i Jesus Brown 2:12. Så vi är små i hans här. Alltså vi är skapt och i Kristi Jesus till gåvor som gått framan undan när vi lagt och röjar. Jag vet skulle leva i tajmen. Alltså gått framan undan, alltså ner och det är inte vi tog att göra. Det är god är ju nu. Han är alltid existerande. Och alltid den samme. Och omkant det bröter han. Kan han brötas han? Nej, det är akkurat det. Det är akkurat det. Det är alltså, det är liksom det händer när vi och tar vi track in och hattar. Ja. Og vi er øyel i møsk, jeg er sjølver øyla trekker, til meg bare vikenga. Og jeg kom tanker om at du forteller det til, jeg får lengt om landet, at vi ikke en mamma som hei misset av voksne døtter i en av vannlokka. Og da jeg kom inn så sier han, som jeg har bøye etter det, hvor er du ikke kommet, sier hun. Og jeg sier så vi han, jeg halte at det kommer til øtte, tog henta støvan som du erst ui, at vi do ikke har sett okna uiana, og vi do ikke har fyrstilt okna at vi kunne djeva nega. Men vi finner veldig godt prat og kunne bya sammen. Men det er så akkurat det. Men hvis du leser dette verset som vi leser, og hoksar om det, hva han sier, han tröstar okkon og i allare trångt okkara, for vi skulle kunna trösta det som i allsens trångt, vi trösten som vi själva tröstar vi god. Ja, det er et løndamal her. Til her ligger løndamal. Ja. Og det er ikke tidlig at jeg sier at du skal være hatta, eller var ikke det at du har kallet å være hatta? Nei. At er det midten til og god. Ja. Vi antar noe som jo god jo antenna som bor i oss. Ja, jeg husker og kommer tankar om et annet døme i sånne samband her. Det er utsatt tusen som sjølver hever utfyr og hever oppleva og være jøknen, at som du nevner her, at han trøsten kommer, men jeg husker om det er ofte her som arbeider vi alkoholikeren og rusevna misbrukerne, at det som viser seg er best egnet, det er det som har kjent svian på egna kropp, og så har kjent løsnene, har kommet ut og til frelse, ja. Og de er øyelig til hjelper, og kunne ta seg via seg menneskene på en helt annen måte, hver vi ånder slett kunne være vi. Jeg kan så kanskje si for meg her, det som jeg for meg har haft øyelig tungt av meg her skyene, ja, siden 20 års alder, godt og vel til, det er å kjenne, at de kommer å kjenne disse utfryene som la i frelsene. Ja. At det ble bare en troende langsel til meg at jeg med andre må komme og kjenne og oppleve det samme. og her kan det godt sette meg inn i støvene til mennesker som har vært undertrykt av, man kan si, av religion, av religiøs som fyrstillinger, ofte ikke øren, og som det var plantet i vågjere, men som ikke har noen lovviser, som faktisk er drepende, og for kjenslelov og sinne og alt det. Men og så er det så immest. Jo. Og etter at eisene som jeg nevner her i samband med 4 Korint her fyrstand. Ja. Her som han sier, nei, omkyldet til uttalv. Han sier her at han sier alt dette virker i en ene og samme ante som etter vilja søgn og bøyder ene og kvarjon for seg. Tøy, sier han, ein som lika mer eit, og hever nekvar limer, men alle limer likamsens, der så nekver, tau og eit likam, så eisene vi Kristuse, og vers 13 sier, tøy vi einon anta, våre vi jo ødel døypt at vera eit likam, anna kvars vi nu Jøter eller grikker treller av frels, og vi har ødel finnes ein ante å drekka, og så lukket jeg helt at likam heller ikke ein limer, men nekver. Og landar målet ugjestene her, vi at så imisk mennesker som vi kunne fungere som ein heilt. Det heile anden. Utan heile anden så ber det slett til. Han fyller oss, og han knyter oss sammen.
Og han ikke bare knyter okken sammen, men han knyter okken sammen, altså vi feiren sjølva, som gjør alt det her som skal til. Og det vil så si at virka vi i andan, ikke bare ut fra egne ideen eller tanken og det som vi halta, men kjøtten til ofte, altså det lykkes øyland jeg, men det at vi i andan, at vi i hans andan, og vi gjør ting i impulsen fra at han gjør, så kunne vi lattelig finne noen og gjøre noen større sammenheng enn vi aner, enn vi tror. Vi har alltid ångte fortalt også dømme om det, så derfor ikke jeg forteller noe, men det er helt fantastisk å oppleve det, at du aner ikke til at det som du har gjort, eller vært i, at det kunne ha tøtning for sånne mennesker. Men det er tog at anden er det samme, og det er anden som gjør at vi kunne være et likam, eller som onkel har sagt, kunne fungere som et likam, kunne virke som et likam. Og ta nyttar ikke til at vi krøtjer oss fast og imenska lærdomar som vi har haft, og som vi halta være gåar, det må være godt. Det må, og hver er gåar utan ena, det er det som kommer fra hånden. Og det er det som han så sier eisne, og i samme brev her, i 3. kapitlet, om versk einsokvarst, vi har eisne nok snøyland vi inne i atoia, om vi bytjer av disse grunnene vi tre i hodje til holme, eller vi silver, gudle og dyr og steinene. Månen er bare til at det fyrre er okkar egna fantasi, men hitt er det som kommer fra andan. Och det minner mig att vi ung dame, ta i början, så var det nog snakket upp till vi 12 kapitel i 4 Korinthierbrev. Och kom netto ner till dessa versen som tog över lyset. Och särskilt var det Heseberg versen 15 och 16. Att om fädren ville sagt, ta i hånd, har jag inte till lika, men så har han lika väl till lika för det. Om öra ville sagt, ta i eja, har jag inte till lika, men så har han lika, har det lika väl till lika för det. Och så var det en personer här som hejde tropolökar i sin sekvandes liv. Och det var nettopp det fyra till att han hejde gav han att dräcka och kunde falla i det. Och han var så till stigar akkurat till trampåskapen. Och han tog det så störst till syn detta här att är man för avichan och tar sig via då att detta täller så störst till han att han var allikam. Det var ett likam och han var gjort ett vi ett allikam som Kristus är hövudsa och vidare limer då. Och det är nog först och främst jag upplever hur en person som var vojkor för till vattenslän. Alltså jag blir det för omtravlivet här. Nu tog nämnt jag till att är det en som är väldigt ute så vet han, men jag har ju också varit ute i sjön. Men hur det gjort i honom, ja? Och nu är vi då ute i lokaliskt och vi tar män och i bibelmannen som också har varit ute i. Och alltså, jag bara blir omtryck hos det tar allt vi lika. Akkurat. Ja, det är det som är beundre mest av ötlån och njöte. Alltså hur det njöta till att vara och i andan. Att vara en ante, samman vid gode. En ante är det dräcka. Ja, och att man kan sitta och njöta detta samman. Och det är helt otroligt. Alltså. Hur glädjer det är. Det är inte bara en och två. Alltså här är män som är blivit så glädjer och tar av funnit lösningarna och på löjve. Akkurat. Alltså är det? Jo. Till att leva löjve. Ja, jag kommer ihåg som en vimman kommer, Einar.
Ja. Han säger ju i den tal att han var blivit spurter, så han blev så radikalt eller knappliga frälst kan man säga. Ja. Så han har levt av vanligt liv och han drog inte något så öl, men alltså han är så väldigt ute ja. Och så är en spurstan till en är du helt på att dricka? Nej, säger han. Jag är skiftsläg. Och han säger här att det finns en anta att dricka. Så är det hemligt. Han där går Ja. Men det är som skal till. Och det är också vi att när personer som du tassar om. Och det är ju typiskt. Ja. Ta och vi ger ett eller annat. Du är som för en är det kanske att vi ut och vara slän och tacka för så något annat. Ja. Som ger det. Så føler vi att nu höra vi inte till lika väl. Ja, men så säger Paulus, ja, men det är just lika väl att du släpper undan. Och ta och jag finns det med den personen har upp det att ja, men jag hör till lika med. Och så kvart och må verkligen fortælla mig. Ja, så blir han löster. Han säger nästan att han stått lite ner i kyrkvalden. Så han säger det märkligt att bara en cent, mamma, det är bara en cent du kan få vitcher fyra. Och det är att räcka sig. Jag är ställt också att det är så stått lite som han säger det. Att det har närkat som. Han menar att jag skulle vitcher för fler. Ja, men alltså bara en synd, säger jag. Ja. Som du får resa vitcherna till det. Men tar man så också om det ena så vitcher som verkliga bjärkar och har ett folk och allt det. Till akkurat det. Ja. Och här kommer så att det har vi andans åbenbäringar. Att självt om du ankan det haft han trobläggar med hästen heja. Ja. Så är vi är född av einon och vi har han antan. Og hessen eine, han var frestare i ödlom. Ta utan sinta. Så tykker han ha et samtkjensle vi veikleiken okkara. Og det kan han hava i jøknen andre mennesker til okkara. Som er tøyne for her, at du ikke kjente til veikleiken, men du omboi han som var frestare i ödlom. Og du kunne ha samtkjensle vi veikleiken. Det er troligt altså, at det er rukt. Du tar jo i lika med så imiske limer, vi så imiske kontrollleikon som vi da har haft. Altså, det er utrolig sammensmelting, altså. Ja. Det er ikke forring for at smelta sammen og i et lika med, altså. Og i en skapning som er fullkommen, altså. Ja. Og i seg selv, altså. Det er akkurat det. Og det er som sagt, til endamal er anden som er givet nok. Men helt det er en veldig sikning at vi er en limer av Kristi lika med. En limer, han gjør ikke alt. Han gjør ikke øyne løyte, men han virker seg i øtlån, og høtte støyrer øtlån, og fer alt av rikka. Og fer gjør det som mennene så utrolig gleder, altså. Ja, det er som er meningen, Ja. Vi må faktisk halte på at vi har røyne, som man sier, at uniformera hver annan, altså gjøre alt til en form, og i stedet for at vi får mangfoldighetene fram. Men at det akkurat for å hente veien, det er dog i kjørt. Jeg skiljer, men det gjør han ikke. Nei, det er den samme anten som gjør det. Vi skal alltid gjøre. Ja. Deiligt. Det er akkurat det, ja. Ja, Paul, vi er norskast enda noen, så kan du ikke begynne bøn sammen vi også? Jo, herre. Takk for det her, jeg vet kunne sitte her og vi frier det og njøte samfunnet vi til. Vi gjør som de minner til over lagt ned i åkken, oppe i kjøkken løyve, og det har vært ångat det gammelt. Det er alltid nødt. Og hva er godt. Og den gleden som at livet mer Kristus. Og degen vinninger. Men om det livet gjør mer avvokst av verste møgnen, så vet jeg ikke hva jeg skal velge. Jeg vil hova færre igjen og være seg Kristus. Det er menka bedre. Men han vil være jo i likavn når det var for tikkere skuld, sier Paulus. Og tog vet jeg at det skal være verand her, til kun til frem og glede trunn. Å Herre, det er verløyker som er så store, at man spyr menkan, mener du vi med. Men Herre,
Du har harri iver ötlån, og du kanst få til som ikke er til å være til som du atler å være. Og så kunne vi enda vi tog som sangre sier, vårt ønske øyne være, just det som du atler med, og et ønske som navn tog kan være til kvantan som gjør seg godt, høyres av bønene mine, og i himmelen og her du erst, med båda lät nøye tøyna og vera til lovsangur best. Amen. Amen. Så vi kommet til endan av hesum parsten av Gjerstamål, og vi færre at takka for jokkon, og til Anja Hansen, som tek seg av de tekniske vi har takket opp og redigera, og så det Ronny Petersson, som tek seg av de ljøtekniske, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesper. Pastor av Gjerstamål som hava vera, ter jeg suttja av YouTube-kanalene Iktus Sjånvarsp, og herfor som pastoren eisne koma, og ter vera eisne høyra og i Kristelig Kringvarsp. En annen affær, tusen takk for Jesper.